Nytt år höll jag på att säga. Eller det ja. Skitsamma. Nu ska vi se vart jag ska börja någonstans den här gången. Det var nog 3 veckor sedan jag började med det. Nej, det var det inte. Nu har det gått ganska lång tid sedan jag började med det här lilla projektet. Det var faktiskt förra året som jag började med det. Och sen så har det gått en massa tid och allt det där. Ja. Ni vet, för jag har sagt det förut. Hur som helst. Jag är i alla fall färdig med framdelen. Det här var fel form. För det här är ju det här är en bakdel. Så att jag ska gå och hämta rätt form. Här har vi formen. Jag kan visa så här. Så får ni se. Men jag kommer inte visa mer än så. Jag kommer inte berätta hur jag har tänkt. Utan ni får helt enkelt titta på det här avsnittet så får ni förhoppningsvis reda på hur jag har tänkt. Men den är klar. Och jag har ritat lite för att det är bara en framdel det där. Man måste ju ha en bakdel. Så här har jag ritat. Så att jag ska klippa ut den här så ska jag såga. Och sen berättar jag mer sen. Tycker jag. Så här ser det ut. Så nu tänkte jag börja med fenorna. För den ska ju ha lite fenor. Så att jag har sågat ut en bit björk. Det är ofta folk frågar vad jag använder för träslag och det är björk. Det är björk härifrån Lövskogen där jag bor. Inte någon egentligen speciell anledning till att jag använder björk. Mer än att jag har några plankor. Körde mycket furu förut. Och det går bra det också, men det är lite jobbigare att karva i. Så jag tycker om björk. Men jag har faktiskt inte testat så många andra träslag så att jag har inte så mycket att jämföra med. Ek har jag provat. Men det är väldigt hårt. Lite för hårt för min smak. Hur som helst. Fenorna ja. Jag vet inte vad jag gjorde av pappret som jag hade ritat på. Det är nog borta. Men det gör inget. Jag kan rita nytt. Jag tänkte faktiskt börja med den här fenan här uppe. Här är nästan plant så det blir lättast. Oj då. Det är svårt om man har plåster på fingret.
Man blir lite handikappad. Går och slipar till det där. Det är inte så mycket att se. Men jag kommer snart. Aj! Vad i helvete! Något sånt där. Den är ju ganska så tjock. Den här fenan. De kommer bli ganska tjocka. För jag ska ju hälla här uppifrån sen i formen. Tänkte jag. Och jag kommer inte se så bra om det fyller ut. Så då vill man ju vara på den säkra sidan. Så att det inte blir för tight i silikonformen där när det ska i plastisol i fenan. Nu ska jag såga och slipa lite till. God morgon på er. Just nu sitter jag här och försöker böja såna här stålvajer. Rostfri. Så att man har något att sätta krokarna i och sådär. De här är ju en av anledningarna till att jag inte fastnade riktigt för det här att göra hårdbeten i plast. Hålla på att böja det här tycker jag är skitsvårt. Men så är det. Så jag har fått ihop en i alla fall. Sen har jag ju gjort klart formen till bakdelen också. Jag tänkte ni har sett så många gånger när jag håller på och leker med lera och häller silikon så att jag hoppar över och filmar det steget. Men här är formen i alla fall. Planen är att gjuta båda
i gummi. Man skulle kunna gjuta den här framdelen i hårdplast och hålla på, men jag vill inte göra det. Jag vill gjuta båda i plastisol. Det här är den som ska sitta på bakdelen. Sen funderade jag lite. Att jag tror att jag ska göra en annan variant också. Så den tänker jag böja till nu. Nu får ni sitta och titta på mitt skrev igen. Då ska vi inte ha den, nej. Så ska vi inte göra. Nu ska vi ha en gammal borr. Och sen ska vi ha ståltråd. Jag inte heller vet hur tjock den är, men den är ganska tjock. Nu ser ni kanske vad det här är på väg att bli. Så. Och sen ska jag försöka dra ut den lite. Oj! Oj. Måste man ju kolla hela tiden hur det blir. Ska jag klippa av lite där såklart. Så. Något sånt. Jag har hällt i en liten slask så att den blir varm. Men jag tror att det får bli mediumplast. Man skulle kunna göra den främre delen i någon ännu styvare plastisol, men vi kör på medium. Ja, det ryker här inne. Ryker. Grön. Och så glitter måste vi ha. Orange. Det får bli sån här vattenmelon. För den är ju grön. Så tar vi lite orange glitter då. Blir ju mest guldigt. Vi kan ju komplettera det lite med rött glitter. Så blir det verkligen så här julgran. Ska vi se om vi får i den här då. Jag har såna här. De brukar jag använda för att hålla den här på plats. Kör vi julgransfärgen då. Det blev lite snett där så jag var tvungen att ta en bit ståltråd och centrera den. Då kommer den ju sjunka ihop en del. Som alltid med plastisol. Så vi får fylla på lite. Och elda lite. Ska vi se om vi kan få hit den här rackabajsan också då. Ska vi se.
vet jag aldrig. Den kan ju ha sjunkit ihop någonstans. Det får bli någon guldig variant nu. Jag tog samma slatt och sen hade i lite guldpulver bara. Det här är väl den jag är mest orolig för, om den har fyllt ut eller inte. Men det ser bra ut. Jaha ja. Nu är jag färdig med det här projektet. Som ni ser, om ni är lite uppmärksamma, så har jag gjort en annan paddel. Jag var tvungen att måla de här. Lite ögon och så. Jag var så nyfiken på hur det skulle bli. Och så tyckte jag att den här guldiga, den blev bäst. Men jag gillar inte såna här färgstarka paddlar, så att jag gjorde en i guld. Sen har jag varit borta och simtestat. Även om dammen är stelfrusen fortfarande, så är det en liten fåra i bäcken. Så där har jag filmat lite, eller jag har försökt att filma. Så förhoppningsvis kan man se lite i videon där hur den paddlar och rör sig. Nu är det ju väldigt strömt där jag har filmat, så att det är svårt att säga exakt hur bra de funkar. Den här andra har jag också simtestat. Den har lite mer instabil gång, kan man säga. Fiskar man riktigt fort så kommer den nog börja snurra runt. Den var ännu svårare att filma. Men jag tror jag fick ihop ett klipp. Om jag skulle ha gjort om hela det här projektet, då hade jag nog gjort övergången lite tunnare. Så att den förhoppningsvis paddlar i ännu lägre hastighet. Nu är det liksom... Ja, det krävs lite fart. Och framförallt på den här andra så vill den liksom lägga sig lite så här. Istället för att paddla. Den är ju så rörlig här bak så att den åker liksom upp lite. Och jag har faktiskt målat en variant till. Jag ville liksom testa och se hur det är att måla någon ordentligt. Så det blev en mört. Är det väl? Något mört liknande i alla fall. Ser ut så. Så jag kommer nog, med betoning på nog, jag ska försöka att gjuta och måla några och lägga i webbshoppen samtidigt som jag lägger ut det här avsnittet. Men det blir så här super duper limited edition. Det kanske blir 5 stycken. För det är det jag orkar böja de här interna riggarna till, och det är det jag orkar gjuta och måla. Så det är lite jobb bakom de här. Och då kanske man ställer sig frågan så här: varför har du gjort ett gummibete som är delat men ändå inte ser ut som att det är delat? Ja, tanken när jag började med det här, det var att jag skulle kunna experimentera lite med bakdelar. Om jag blir nöjd med framdelen, och det är jag, den är bra, så tänkte jag att då kan man göra någon annan bakdel. Bara. Inte paddel utan någon tail och så kanske något helt annat. Det får vi se. Nu har jag i alla fall en bra framdel. Så det är därför som det är ett delat gummibete fast ändå inte ett delat gummibete. Ja. Nu är det slut på det här avsnittet. Som vanligt så vill jag säga tack för att ni har tittat. Och ett megatack till alla som köpte beten när jag la ut en laddning i webbshoppen.
Jag sålde ju några formar också och de gick åt. Så det är inte omöjligt att det kanske blir mer formar och mer masters. Eller kopior på mina masters. Men nu hoppas vi att det går fort fram till våren här. Så vi kan få fiska lite. Eller hur? Ta hand om er. Hepp då.